Det här är starten på en ny tid. Det här är starten på en ny era. Det är nu som vi med all vår kraft lyfter frågan om ungas psykiska hälsa på riktigt. Det är nu vi kräver att det tas på allvar. Vi alla kan drabbas. För vi lever i ett land där ohälsan har ökat kraftigt de senaste åren. För varje år som går är det allt fler unga som drabbas. 170 unga människor tar sitt liv varje år. Det är lika med 7 skolklasser varje år. Det kan inte fortsätta så här. Det ska inte fortsätta så här. Det här måste få ett slut. Ungas välmående måste prioriteras. Det måste stå överst på listan. Alla Sveriges unga behöver en jämlik skola. Psykisk hälsa på schemat. En meningsfull fritid. Bli tagna på allvar i vården och inte behöva köa tills det är för sent. Alla Sveriges unga måste få känna en framtidstro. Nu bryter vi tystnaden. Nu drar vi detta ut i ljuset. Genom att prata och dela det vi känner och det vi tänker. Genom att visa att vi finns och att man aldrig, aldrig någonsin är ensam. Vi kan göra skillnad. Vi måste göra skillnad. Och vi måste börja nu. Vi kan göra det här tillsammans. For a better day. For a better day.
Tirfiello, Sara Larsson och de kungliga filharmonikerna under ledning av Erik Arvinder. Varmt välkomna ska ni vara till Avicii Arena och till det som är det första For a Better Day-manifestationen någonsin. Det här är Sumeya Guttale. Det här är Edvin Ryding. Och vi kommer att vara här tillsammans med er ikväll. I den här arenan som är uppkallad efter en av de största svenska artisterna någonsin. Avicii! Det är snart 4 år sedan Tim lämnade oss. Vi vill att den här arenan ska vara ett rum där vi kan prata om hur vi kan få fler unga i Sverige att må bättre. Och vi behöver alla delar i samhället för att det här ska lyckas. Skolan, politiker, företag, idrottsrörelsen, du, jag, alla måste göra sitt. Det kommer bli en fantastisk kväll. Vi har unga begåvade konstnärer, vi har poeter och inte minst en massa bra musik från grymma artister. Ja! Och att se er alla här ikväll visar att en förändring är möjlig. Det ger hopp. Vi måste våga prata om detta. För att det är vi tillsammans som kan göra skillnad. For a better day. Och nu, varmt välkommen, Tusse! Shadows disappear, the animals inside came out to play. When face to face with all our fears, learned our lessons through the tears, made memories we knew would never fade. One day my father, he told me, son, don't let it slip away. He took me in his arms, I heard him say, when you get older, your wild heart will live for younger days. Think of me if ever you're afraid. He said one day behind, so live a life you will remember. My father told me when I was just a child, these are the nights that never die. My father told me, hey! My father told me, the night.
Hej Avicii Arena. Och hej på er som sitter hemma och följer oss på era skärmar ute i landet. När jag skrev den här låten så var jag på en extremt mörk plats. Jag mådde inte bra. Idag är jag tacksam för att jag vågade söka hjälp. Och jag är väldigt tacksam över att jag fick hjälp. Alla har inte haft samma tur som jag. Men jag vill ändå bara säga att det inte är pinsamt. Eller det finns liksom ingen skam i att må dåligt. Det finns ingen skam i att söka hjälp. Så vänta inte för länge. Du förtjänar att må bra, så sträck ut en hand. Tack. Det skrivs om barn, unga, det skrivs om deras psykiska hälsa, men man hör inte deras röster. Och då sa vi att då ska vi skapa de förändringar som behövs. Vi ställde en allmän fråga. Vad önskar du dig av en bättre dag? Och det intressanta är att det kom in
väldigt många samstämmiga svar. 1000 av dem finns i den här boken. Och då var ju vårt löfte att vi skulle lämna er till regeringen. Hej. Hej. Tack så mycket. Tack. Tack. Jag har alltid älskat att lära mig saker. Och jag har alltid tyckt att det har varit väldigt kul att känna att så här, det här kan jag idag, det kunde jag inte igår, men det här kan jag idag. Mm. Och trots det så har jag inte fått förutsättningarna att lyckas i skolan. Och skolan för mig har varit en hemsk plats faktiskt. Mm. Jag upplevde det som att alla de här olika öarna av samhället, socialtjänsten, skolan, föräldrarna och psykiatrin och allt sånt där, att det var liksom som öar som jag blev tvungen att medla mellan, som att de vore skilda föräldrar. Mm. Jag tror att det skulle behövas mycket tajtare samarbete mellan de här olika, för att just nu så ser jag inte riktigt att det är fallet. Jag har under hela mina tonår lidit av en psykisk sjukdom och ja, idag, först 6 år senare, så tar jag stegen mot ett friskt liv. Under tonåren så söker man efter en identitet. Mm. Och min sjukdom har blivit en del av min. Mm. Vilket gör det så mycket svårare att bli frisk från. Och det hade inte behövt vara så. Kunskapen om sjukdomen, den finns ju. Men jag önskar att jag hade sett den tidigare. Det kan vara väldigt besvärligt ibland att höra vad unga människor tycker. Och det är bara att gå till sig själv och sina egna barn. Att det är inte alltid helt lätt. Jag tror en sak är jätteviktig, och det är att man har det vi kallar för stigmatisering. Alltså att man gör det så man inte vågar prata om det helt enkelt. Det här törs vi inte prata om, det här är farligt. Och därför att om vi inte vågar prata om det och man upplever för svårt, det puttar vi lite grann på sidan. Ja, det är klart, då går det inte att lösa heller. Målet med den här insamlingen, det är ju att vi om några år ska kunna pricka av konkreta förbättringar på de här områdena. Och att de svar vi får från unga människor innehåller mera ljus och framtidshopp. Vad är det som kommer hända med den här boken nu? Är det någonting som kommer att föras vidare? Det som står i den här boken, tillsammans med det vi har diskuterat idag, det tar jag med mig. Och så har jag jätteduktiga människor runt om mig som tar hand om det och ser hur vi bäst ska ta det vidare. Det är en inspiration för oss. Det här är bara början på ett långsiktigt arbete, därför att det kommer att ta tid att förverkliga och skapa de förändringar som behövs. Får du bättre dig. Tack. Det har nu gått 3 månader sedan vi träffade statsministern och lämnade över den här boken. Vi ser en del av alla de tankar som kom in här runt omkring. Några av de punkter som tas upp i boken handlar om att vi behöver en skola som är jämlik och till för alla. Vi behöver att vården tar oss på allvar så att vi inte ska behöva köa tills det är för sent. Magdalena Andersson, jag hoppas att du förstår hur viktigt det här är och hur viktigt det är att du lyssnar. Det är du och dina kollegor, ni makthavare, som faktiskt kan ändra på det som är strukturella problem som berör och drabbar oss unga. Du som är under 25, vi vill att ni fortsätter skicka in era tankar och förslag om vad du behöver för att må bra och känna hopp inför framtiden. Och det kan du göra på fabd.se. Under 2022 kommer att tas fram en till bok som än en gång kommer att överlämnas till regeringen. Och när vi träffas då så förväntar vi oss att de kan redogöra för hur de har tänkt framåt. For a Better Day har lovat att vi ska ligga på, sätta krav och följa upp så att det faktiskt blir en förändring för vår framtid. Tack. Thank you.
inget som mättar. Om det är cash då har inget att berätta. Du kom in i ditt rupp, den är bänkad. Skattar åt hat längst bak i en mässa. Folk de är sura. Ni är hemma, jag är ute i kyla. Räknar bara cash, alla andra bara yrar. Fråga min bror, jag fick staden och lysa. Ja, de är mannen du har. Jag är pappa, du ska göra allting som jag sa. Åker bilar i Dubai när jag vill utan tolk. För de ändrar vad jag var. Men det är ingen fara, låt det vara så. För nu är jag tillbaks, jag är tia. Min bror, det frågar tia. Mannen du skam som en orm utan filter. Jag är för trött, massa hundar och fitter. Jag är på pent, massa pengar och fnitter. Jag är samma gamla vanliga. Våker ut i bilar automatiska. De är tragiska. Dyker upp med min broder, blåser ut farligt. Där kör jag samma gamla vanliga. Jag åker ut i bilar automatiskt. De är tragiska. Pumpa och dyker upp med min broder, blåser ut. Jag är runt massa högljus, här är bara grönt. Vi ser inte några rödljus, finns ingen stoppskylt. Där vi kör skit, bränner hundra på en roll för att komma hit. Man är folket till barn, man kan tro att jag är Gandalf. Frappen är en klackspark, kallar mig för Zlatan. Alla tar bandan, låt folk till för tjafsa, ingenting för tjafsa. Folk det gillar snacka, RS man svart. Ingen av dem har pengarna, de bara snacka. Vänd dig på asfalt, här vi gör. Vi kör till case close, ja där är kör skit. Och säger lay low, i den gruppen är no. Jag är ghosted, kommer alltid vara in i zone. Folk det tog mig som en joke. Big bag on the phone, låt dem mata på mig. För jag är samma gamla vanliga. Jag åker ut i bilar automatiska, de är tragiska. Dyker upp med min broder, blåser ut farligt. Här kör jag samma gamla vanliga. Jag åker ut i bilar automatiskt. De är tragiska, pumpa och dyker upp med min broder, blåser ut farligt här. In a world where more young people are losing hope, we need to come together for a better day. If you're one of these people who feel like this, just remember that you are not alone. There are many who know what you are going through, and do not give up. You will get through this. There is so much to fight for. We stand together for a better day. Ni kanske undrar varför det är så många artister som är intresserade av att prata mer om unga smående. Det är en sak som kommer om man gör musik och spelar in den, och det är att man får väldigt mycket brev och historier från människor som hör av sig och som kanske berättar saker som de inte skulle berätta för sina kompisar eller föräldrar. Så vi vet, fan vad ni kämpar, fan vad vi kämpar allihopa. Jag skrev en låt som ett svar på det här. Om man inte orkar lyssna på texten så är andemeningen att håll ut, det kommer bli bättre. Hold on, hold on, hold on, you got nothing to lose. I'm waiting for my time. Hold on, hold on, hold on, I've got nothing to lose. I'm gonna be ready when it comes. Dark has always been dark, but this is the darkest shade of dark I've ever seen. Get up at five waiting for dawn, but there is an endless night in front of me. The water below me seems tempting, but I'm a ladder, I am not the kind who jumps. It might take me years, but I will see. This isn't the last page, but the first in the book of me. Håll i hatten, första centrum, blattet backen.
inte bara här, det är kallt, det är överallt län. Denna vinden bor i hela landet. Vi ska vibe-checka hela världen. Vill du gråta, gråt inte skämmigt. När någon visar känslor, tro mig, vi applåderar här. Vi lyfter upp din aura, vem du än är. Jag tog halvvägen ut i porten. Jag såg civisen, veva grannen. Sånt var vardagsmat ute i trakten. Men vi såg mycket mer saker som var vackert. Jag såg tusen solar från himlar. Ingen av oss visste fanns. Vi alla sökte efter en trygg famn. Om du kopplar, håll om mig, ta min hand för. De som vet, de vet. Om de som bor där vi bor. Äkta känner äkta. Och maskrosor känner maskrosor. Så när du gråter känner jag smaken av dina tårar i mina munnar. Ibland kan saker som händer i livet kännas helt omöjliga att hantera. Men med hjälp av andra så är det möjligt. Ett samtal är oftast ett stort men ett viktigt första steg. Berätta för dem du har runt omkring dig hur du mår. Om du inte har någon att prata med så finns det hjälplinjer och chattar för dig att höra av dig till. Jag står här med Maximilian Maxi Svensson, en omtalad konstnär, och han är endast 16 år gammal. Maxi, du står här och jobbar med någonting som vi ska få se lite senare, när den överlämnas till sin nya ägare. Men berätta först, vad var det som fick dig att börja måla från början? Det var så att jag alltid målat så över tid. Jag spelade inte sport som de andra barnen gjorde i min skola, och jag hade inte någonting att göra, så att när jag hittade målningen till slut så fastnade jag i det, och det är liksom det som gör mig glad och ja, finner mig ro. Vad känner du när du målar? Jag skulle beskriva det som ro, eller ja, som min egna värld kan man säga. Mm. Vad ro. Fint. Det måste betyda mycket för dig. Väldigt mycket. Mm. Och det ska också sägas att dina verk redan säljs för en väldigt stor summa pengar, och du är alltså 16 år gammal. Hur känns det? Ta emot folkets jubel. Jag tycker det är jättekul att man blir uppmärksam så. Fast jag även inte gör det för pengarna. Fast jag tycker det är väldigt kul att få den uppmärksamheten. Och om en stund så ska vi få se vad det är Maxi målar. Tills där ska du få jobba på. Tack snälla för att du är här, Maximilian Svensson. Tack så mycket.
Och håll i den applåden, för här kommer Benson Boone! How's everybody doing? My name is Benson Boone. This is my first time ever in Sweden. I love you guys. I'm from the US, from Washington State, and I just want to say it is an honor to be able to perform here in a beautiful country with beautiful people in honor of Avicii and mental health. So here we go. Took too much and you let me. We've been down all these roads before, and what we found don't live there anymore. It's dark, it's cold. If my hand is not the one you're meant to hold, maybe you'd be happier with someone else. Maybe loving is the reason you can't love yourself. Before I turn your heart into a ghost town, show me everything we built so I can tear it all down. Down, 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 down. You know I stay, don't you tempt me. But all this weight is getting heavy. Been holding up what wasn't meant to stand. I turned this love into a wasteland. It's dark, it's cold. If my hand is not the one you're meant to hold, maybe you'd be happier with someone else. Maybe loving is the reason you can't love yourself. Before I turn your can tear it all down, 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 and down, and down, and tear it all down, and down, and down, and down, and down. And the streets are empty. Where love once was, but it's faded away. These broken memories, I'm left here alone and afraid to say. Maybe you would be happier with someone else. Oh, oh, maybe you would be happier with someone else. Maybe loving is the reason you can't love yourself. Han sa att han inte förstod meningen med det som hände i hans liv. Jag undrar om han förstod livet. För vi är endast förvirrade själar som försöker finna meningen i något så meningslöst som just livet. För dagarna passerar och vi har inget annat val än att passera med dem. Agera framåt, planera ej bakåt. Det är återupprepande rutiner som inskrivet i forna ruiner.
Vi valde aldrig att leva, men vi lever. Vi valde inte att vakna, men vi vaknar. Vi valde aldrig sakna, det är inte skapat för att hata. Så vi grubblar över gårdagens val och låter morgondagen vara vårt största mål. Omedvetna om vart vi står, om att idag är den enda dagen vi kan påverka. Men det kan dock verka som att alla val måste väljas rätt i nutid för att framtid ska mindre verka. Som att smärta är ett val, att sorg är ett beslut, som att vi valt vårt eget slut. Som att smärtan markerar slutet, som att det bara Gud, nu tror jag tiden är ute. Sorgen sliter på våra själar, men det är väl ändå av en anledning vår kropp till slut skrynklar till och hår blir grå av såren. Hon sa att varje andetag var en börda och att det inte var värt det att leva. Jag undrar om hon förstod värdet i varje andetag som gjorde henne levande. För vi har vuxit upp och många gånger blivit de personer vi såg ner på. Hur vi alla försöker finna oss själva och bli accepterade av en värld som vägrar acceptera en. I jakten på det desperata behovet av lyckan förlorar vi sanningen. Så vi försöker dämpa smärtan med det som är skadligt och skapar bara ännu mer sorg och ångest. Låter låtar och sånger förklara vår stress. Världen i sig är dubbelmoral. För vi älskar de döda mer än de levande. För vi uppskattar inte det vi har i nuet, utan förstår senare vad de menade när saknaden blev större. Folk beundrar dig när du döpt. De glömmer dig när du lever. Ingen står bakom din förlust, men gratulerar din seger. Och det här ingår i världens tusen hemligheter som vrider och vänder på sanningen. Men vi glömmer många gånger att meningen kanske kommer efter ett slut. Så idag vaknar jag upp och idag mår jag bra. Idag lever jag och idag är den enda dagen som är självklar. Nu är det enda som är försäkrat. Finner värdet i att leva. Hoppet att se vad välsignade vi är. För så länge vi andas, vi lever. Så länge vi vaknar efter sömnen är dagen en seger. Så länge vi ser, hör eller bara tar oss fram, klarar vi det. På samma sätt som dagarna passerar blir såren enklare att bära. Om några år blir vi de lärda och vi lär de yngre att alltid bläddra vidare i livsbokens lära. För aldrig vet vi när sidan vänder, men vet att meningen, den ligger i dina egna händer. I'm not afraid to die.
ser på din himmel som är blå. Här är du nu min sommar med små lätta mål. Min kärlek får du sommar, din himmel så blå. Små gröna blad ser jag på dig nu. Din hud är blomsterskrud. Du kommer en dag med sommar med små gröna blad. Min kärlek får du sommar, du väck till min stad. Sommar din som en hit, ta mig med, gör mig lycklig, se mig solen. Små lätta mål, se jag på din himmel som är blå. Här är du nu min sommar med små lätta mål. Min kärlek får du sommar, din himmel så blå. Sommar med små gröna blad. Du är en i sommar, du väckte min stad. Blåhuset är en fritidsgård för ungdomar där du kan hitta alla möjliga aktiviteter. När jag var 12 jag fick inte komma in hit, det var en 13-årsgräns. Så jag brukar smyga in. Då brukar vi gå ner till studion. Alltså, just när du kommer till studion, det är väldigt bra energi. Alltså, du vill bara vara där. Alltså, du vill bara sova och vakna där. Alltså, du vill bara chilla. Förstår du? Alltså, det är så skön aura. Så ja, det har hållit mig borta från väldigt mycket. Liksom tänka in i rytmen också. Grabbarna spelar in, alltså det kan vara allt ifrån kärlekslåtar till festlåtar till det som händer just omkring här i orten. Men det är musik med bra budskap. Klockan tickar, tickar på utan stopp och någon står vid min dörr och ber mig att gå. Studion har varit viktig för mig för att typ släppa ut grejer, alltså släppa ut allting bara inom genom musiken. Alltså det behöver inte bara vara just i studion utan vi kan bara börja sjunga och det är typ ett sätt att släppa ut alla sin dåliga energi, sin bra energi, allt det där. Att man är ledsen. Studion har bara varit en skön plats för att det är väldigt lugnt här nere och det var väldigt, väldigt hjälpsamt med mig och så mina dagar. Och ja, för mig har det varit väldigt viktigt. Oh, det där var nice.
spela in det där? Räcker det nu? Det kommer dit ungdomar med talang som har det i sig faktiskt. Så fort man steppar in foten alltså, i det här rummet och man tänker att här är min framtid. Så, direkt, så som den här lampan lyser, man tänker att det här är en ljus framtid. Här. Ja, vissa blommor här de växer, andra blommor här de vissnar. Här i trakten det är skitsat, jag är den första eller sista. Pow, pow. Jag kommer hit till Blåhuset för att jag vill bidra med något bra. Jag vill sprida positiv energi. Jag vill vara en av dem som förverkligar ungdomarnas drömmar och vägleder dem till det de gillar att göra. Så om jag väljer att flytta härifrån, vem kommer göra ändring? Det är ingen som kommer göra det. För att när du är just i den här åldern så behöver du en sysselsättning. Alltså, du behöver göra någonting, annars hamnar du snett. Alltså, du behöver verkligen göra någonting. Och sen tack vare den här fritidsgården så finns det väldigt mycket att göra. –2019 på Avicii Tribute-konserten så berättade Tim Berling Foundation att de skulle skänka pengar till Minds självmordslinje för att den skulle kunna hålla öppet dygnet runt. I år går stiftelsens stora satsning till något som helt är i Tims anda. Vi vet att musiken besitter en enorm kraft och påverkar människor positivt. Just därför kommer stiftelsen under 2022 att bygga ett stort antal musikstudios runt om i landet på de platser där de behövs som absolut mest. Och jag ska också säga det att artisterna som står här på scenen ikväll har valt att avstå sin ersättning för att kunna bidra till bygget av just dessa musikstudios. Stort tack! En av de artister kommer nu. Det här är Jireel! Skulle kunna få alla lampor upp i luften? Kom igen, alla lampor. Family safe, fickan är safe. Ta med mig grabbarna ner till LA. Vi jagar bags, ni vill ha fängs. Sparade cash för dagar i regn. En broder är fast, en broder är fast. Han ville ta sig ut men det är inget han kan. Han missar sin chans, han missar sin chans. När jag åker i trakten brukar se han ibland. Brukar se han på torget, rädda ögon och han bränner på holken. Familjen dom ser han som monster. För många nätter har sovit på golvet. Sa till en broder kom hit, det finns mera av livet. Låt oss skapa ett minne som vi kan visa våra barn när de är yngre. Allt du drömmer om kan hända om du vill det. Yeah. Family safe, fickan är safe. Ta med mig grabbarna. Yeah. Vi är bara bäst, vi vill ha fame. Svarade cash för dagar i regn. En broder är fast, en broder är fast. Han ville ta sig ut men det är inget han kan. Han missar sin chans, han missar sin chans. När jag som har förlorat en till och en farsa på kanten som gråter. En till broder som har gått vilse igen. Jag kan bara be Gud förlåt oss. Gud förlåt oss för våra synder. Många av oss aldrig haft några förebilder. Vad är meningen med livet? Oh, inget är givet. Så till en broder kom hit, det finns mera av livet. Lämna all skit, låt oss skapa ett minne som vi kan visa våra barn när de är yngre. Allt du drömmer om kan hända om du vill det. Yeah. Family safe, fickan är safe. Ta med mig grabbarna ner till er. Vi jagar bags, ni vill ha fame. Spara din cash för dagar i regn. En broder är fast, en broder är fast. Han vill inte ta sig ut men det är inget han kan. Han missar sin chans, han missar sin chans. När jag åker i trakten brukar jag se han ibland. Family safe, fickan är safe. Ta med mig grabbarna. Han missar sin chans, han missar sin chans. När jag åker i trakten brukar jag
fickan är safe. Ta med mig grabbarna ner till LA. Vi jagar bags, ni vill ha fame. Sparade cash för dagar i regn. Hej allihopa, hur mår ni ikväll? Är det bra med er? Mitt namn är Irel, för er som inte vet. Den här låten som jag precis framförde heter Dagar i regn. Och det här är en låt som jag skrev under en väldigt tuff dag. En väldigt regnig dag. Men som tur så har jag nära och kära som ringde mig och ville lyfta upp mig så jag kunde få känna på solsken igen. När jag fick reda på att jag skulle få spela här ikväll framför er och medverka under hela det här eventet och samtidigt skriva en låt till er med mina kollegor, så kändes det bara mer än rätt att skriva en låt som handlar om bättre dagar. En låt som ger hopp till alla unga och vuxna som går igenom tuffa förhållanden. Låten som jag ska framföra nu tillsammans med mina kollegor är en hjälpande hand från oss till er. Jag vet hur det känner. Ingen som vill höra dig. Känns tufft när det händer. Längtar efter bättre dig. Sätter allt som förtjänar. Du är någon som håller om dig. Jag håller om dig, yeah, hey. Bär en dejs här i, jag var längst ner men jag kom tillbaks. Bär en dejs här i, det slutade fel men jag kom tillbaks. Bär en dejs, jag var längst ner men jag kom tillbaks. Bär en dejs, yeah. Cheesy brorsan, jag hör dig. Det finns något bättre framför dig, okay. Sist jag hörde något man sa, man sett bättre dagar runt hörnet. Överlevt för mycket trauma. Det är tjock halkigt här walla. Vänner välter som tallar. Trottoarerna iskalla. Det är för lätt att falla walla. Svårt att resa sig upp när man faller, ey. Det är lätt att falla. Om man låser i känslan bakom galler, ey. Håll hårt om vi tycker. När det är kallt och du fryser, ey. Håll hårt om din goda vän. Det blir varmare med tiden, oh, oh. Jag vet hur du känner. Ingen som vill höra dig. Känns tufft när det händer, yeah. Längtar efter bättre dig. Efter allt så förtjänar du någon som håller om dig. Jag håller om dig, yeah. Bär en dig. Jag var längst ner men jag kom tillbaks. Bär en dig. Det slutade fel men jag kom tillbaks. Jag var längst ner men jag kom tillbaks. Nu du känner pressen, går med ångest. Massa samtal när du gråter. Men jag är bredvid, även om du är mitt i. Mycket jag sett, för saker jag är fel och för saker jag är rädd. Jag har pengar i min ficka men jag känner bara stress. Varje dag jag ligger hemma och jag tänker jag är bäst. Många kan knäckas, brorsan det är vanligt. Villan är nerver, puffar på Mali. Jag håller mig stark även fast jag är trasig. Brorsan det är kallt men jag kommer ge alltid G. Jag vet hur du känner, ingen som vill höra dig. Känns tufft när det händer, jag längtar efter bättre dig. Efter allt så förtjänar du någon som håller om dig. Jag håller om dig, yeah. Bär en dejs, jag var längst ner men jag kom tillbaka. Det slutade fel men jag kom tillbaka. Bär en dejs, jag var längst ner men jag kom tillbaka. Bär en dejs, yeah. Hi, my name is Nile Rodgers. I'm here to talk about the artist known as Avicii, my friend Tim. Tim was one of the most prolific natural songwriters that I've ever met in my life. An incredible talent for writing melodies. No matter how complicated the chord changes were that I laid on him, he would always come up with a pristine, perfect melody. I have to say that writing with Tim and being his friend
We were always comfortable. We loved each other. We worked with each other so naturally that, we never encountered a hurdle that we couldn't overcome. I miss him tremendously, and I don't think there'll ever be another person in my life like him. I work with young people all the time from all around the world. Songwriters, musicians, and young change makers through my organization, We Are Family Foundation. Mental health challenges are pervasive, especially given the world that we live in today. There are lots of young people losing hope about their lives and the willingness to live. We need to address this, talk about it, and come together to help each other for a better day. We are family. Ja, vi befinner oss ju i Avicii Arena och jag står här med Andreas Sand som representerar arenan och ansvarar för evenemang som sker här och inte minst kvällens manifestation. Andreas, ni var ju också med och tog initiativ till namnbytet, eller hur? Ja, men exakt. Idén föddes på Avicii Tribute-konserten för 2 år sedan. Vi blev helt enkelt överväldigade över den energi och det engagemang som fanns den kvällen. Och idag, 2 år senare, så står vi här i Avicii Arena. Och syftet med Avicii Arena, att det här ska vara en plats för att, som kan vara som en sorts megafon för att bryta stigmat och våga prata om de här viktiga frågorna om mental hälsa för unga. Och redan nu, det här första året, så pågår en rad olika initiativ inom till exempel ungdomsidrott och skolan. Och om du har något exempel på vad det är för projekt som ni driver i skolan? Ja, det har tagits fram en digital utbildning i psykisk hälsa som riktar sig till Sveriges alla högstadieskolor. Det här är någonting som vi är väldigt stolta över. Den är utformad tillsammans med forskare och experter. Den täcker allt ifrån hälsa till stress och återhämtning, alkohol och droger. Och vad du kan göra med ditt tonårsliv för att må så bra som möjligt. Och det är precis den här sortens initiativ som vi vill göra mycket av inom Avicii Arena. Och vi har verkligen bara börjat, men vi är bestämda på att fortsätta jobba hårt på att göra vad vi kan för att göra skillnad. Vad fint. Tack snälla för det ni gör, Anders. Andreas, förlåt. Och håll i den här applåden, för att nu är han tillbaka för att tolka Avicii. Benson Boone! Thank you so much for having me tonight. This will be my final song. Sweden, it has been an honor. Thank you so much.
conscience betray me. But baby, I'm strong enough to take the time. The bed, it trembles beneath me. But wherever the road is rough, you know how. Yeah.
for love. Thank the stars, it's Friday. I'm burning like a fire for a wild on Saturday. Guess I won't be coming to church on Sunday. I'll be waiting for love, waiting for love to come around. What's up, everybody? This is Wyclef Jean, and I gotta tell y'all, when I said someone please call 911, I wasn't feeling too good. I really was feeling like it was the end, you know what I mean? And I needed to feel like I was loved. I needed to feel like, you know, people were still there for me. And it's so important that everybody that's looking at that, sometimes that one phone call is so important. Just pick up that phone and just tell somebody, I love you. And that's really gonna go a long way. And I really want y'all to know something. Sometimes it does get dark, but I promise you, if you can just hold on, the light is definitely coming. For a better day. Your boy Wyclef. I love y'all. Vi är mammor och pappor, bröder och systrar till människor som mådde så dåligt att de inte längre finns bland oss. Här står vi med vår saknad, med vår smärta och med våra frågor. Här står vi med vår kärlek till dem som vi har förlorat. Om vi ger den kärleken en plats, som här, behöver vi inte gå vilse i sorgen. Istället för att treva och famla fram i mörkret kan vi vandra under en vid himmel där våra söner och döttrar, bröder och systrar är stjärnor. Låt den här kvällen lysa upp vår väg. Så går vi tillsammans mot en bättre morgondag. Learn.
that my morning light shines through. It's for you that I do the things I do. When thunderclouds are pouring down, light a fire they can't put out. Carve your name into those thousand stars. He said, go and venture beyond the shores. Learn the lessons through the tears. Made memories we knew never fade. It's for you that my morning light shines through. Första steget i kampen mot mental ohälsa är att våga prata om det. Så till dig som känner dig ensam, du är aldrig ensam. In a world where more and more young people are losing hope, we need to shed light on mental health issues and come together for a better day. Together for a better day. For a better day. Tack till alla ni som har kommit hit ikväll för att lyssna på dessa fantastiska artister och musiker. Men också visa hur viktigt det är att ta ungas psykiska hälsa och välmående på allvar. Det värmer verkligen er respons här ikväll. Ni är fantastisk. Tack. Ja. Mitt namn är Claes Bergling och jag är Tims pappa. Jag känner en stark tillhörighet till de anhöriga som nyss lämnade scenen. Ungas psykiska hälsa och välmående är en av våra viktigaste samhällsfrågor. Och vi måste tillsammans skapa de goda förutsättningarna. I hemmet, skolan, fritiden och på arbetsplatserna. Vi kan inte acceptera att många unga mår dåligt eller att familjer förlorar sin son, dotter, bror eller syster på grund av den psykiska ohälsan. Det vi bidrar allihopa med tillsammans här ikväll är ett viktigt steg mot att skapa medvetenhet kring de här frågorna och minska stigmat som omger dem. Vi måste våga prata om det. Och vi måste agera tillsammans. Det finns många goda exempel
positiva och förebyggande initiativ som tas av eldsjälar och organisationer runt om i landet. Människor som brinner för att hjälpa och skapa och trygga en utveckling och miljöer för unga. Sådana insatser är mer angelägna nu än någonsin. Ikväll vill jag därför presentera fritidsgården Minimix Hammarkullen från Göteborg. Och dess grundare Mohammed Ali. Ja. Det här är pinnisrummet, biljardrummet. Vår biljardmästare är inte här idag, han kommer snart. Ali är bra på biljard däremot. Så vi är Ali är biljard. Vi kollar på filmer här, vi har föreläsningar här, vi är inspirationsfulla här. Det är det här rummet, everything happens. Jag startade Minimix i april 2015 när jag såg min lillebror och hans vänner hänga på torget. De gjorde ingenting då, men jag tänkte bara, ej, det är för sen, vad gör ni här? Och då slog mig att vi behöver en fritidsgård som går till den åldern, det vill säga mellanstadiet. Och det kom 47 barn. Ja. Hela Sverige kommer se vad du gör. Hallå, jalla, för kameras skull. Jalla, Ali. Kom igen, Ali. Du skiljer dig själv, kör. Här, biljard och de är jättesnälla här, då vi får spela också och det bästa är här, det roligaste, spela biljard. Anmäl er, kom igen! Har du anmält dig? Har ni anmält pizza-VM? Ali, har du anmält dig pizza-VM? I kväll har vi pizza-VM, det är en fantastisk kväll. Varje år vi har det, det kommer fullt med folk. Det enda som är negativa med det är att jag får jätteont i huvudet i slutet av kvällen. Ni har vanlig ost, mozzarella-ost, feta-ost. Det här är min vän Zeki. Det är kul att baka pizza också. Vi lägger inga oliver. Inte oliver, shahed, inga oliver, shahed. Det bästa med Minimix är att man får träffa vänner och alla är snälla. Och vi brukar göra massa kul tillsammans. Fler områden behöver en liknande Minimix. Så mitt dröm med Minimix är att vi inspirerar och försöker skapa fram Minimix i andra områden. Det behövs en Minimix i Elbo, det behövs en Minimix i Biskop, det behövs en Minimix i Rosengård, i Tensta, i vad som helst. Det behövs liknande verksamhet som jobbar på liknande sätt. För jag vet hur mycket det betyder för de ungdomarna här i Hammarkullen. Bästa fritidsgården i hela världen. I år kommer Tim Bergling Foundation att dela ut sitt årliga pris för första gången. Priset går till en person eller organisation som har gjort skillnad för barn och ungas välmående. Vi vill att priset ska inspirera och visa att alla kan påverka och göra skillnad för en bättre dag. Årets pris innefattar förutom 50 000 kronor också en målning som Maximilian skapat. Snyggt jobbat, Maximilian. En fantastisk ung konstnär. Och 2021 så går priset till fritidsgården Minimix. Och motiveringen lyder: med sin förebyggande verksamhet erbjuder Minimix barn mellan 10 till 14 år en meningsfull fritid och trygghet. Man satsar på att stärka självförtroende och självkänsla. Minimix är en frizon bortom påtryckningar från negativa krafter. Välkommen upp på scenen, Mohammed Ali. Ett diplom och en check. Och så hör du bara av mig. Aj, aj, aj. Ja, bra. Hammarkullen!
Är du redo? Vilket fantastiskt pris. Jag hade ingen aning om det här. Jag visste bara att de skulle uppmärksamma. Och därför jag idrade så mycket på videon. För jag visste att det skulle vara så här lite mer professionellt och fint. Men det var bra att de inte sa det, för jag hade inte kunnat sova på hela veckan. Men de sa det idag på morgonen, så det är chill. Men jag är här idag. Jag tackar jättemycket för Claes och Tim Bedling Foundation för den här utmärkelsen. Du vet, när man startar en sån här fritidsgård eller när man börjar, man tänker aldrig hur långt det kan komma, utan bara för stunden och framtiden, för barnen och ungdomarna och föräldrarna i våra områden. Och du gjorde det för dem, för barnen, för ungdomarna och våra mammor speciellt, som varje dag kollar på våra barn och kämpar för dem. Jag tackar. Jag kan inte stå här uppe idag om inte det vore var för mina kollegor. Min vän och kollega Abdikarim som är i publiken. En stort varm applåd till han. Han har varit med mig sen start. Han har hållit min rygg i det här. Mina kollegor på Minimix, mina vänner, de här fantastiska barnen som ibland kan vara jobbiga. Men jag älskar er ändå, jag älskar er ändå. Och det är alla ungdomar som har varit med året, mina vänner, min familj. Och ni alla som känner mig, ni vet hur mycket jag älskar min mamma. Mamma, jag vet inte vad kameran är, men det här är för dig. Vi har Shahed här borta som kommer till Minimix varje dag. Jag ser henne mer än vad jag ser min mamma. Shahed, hur känns det? En varm applåd till Shahed. Kom igen nu, hon är nervös. Det känns okej att vara i Minimix och roligt. Personalen är roliga och hjälper oss när vi behöver det. Bara. Det är bra, så här, det är bra. Sen har vi har Amjad och Abadi. En man applåd till dem också. De är också jidder som mig. Tjena folket! Jag älskar att vara Minimix efter skolan. Jag är varje dag där. Jag är först mina läxor. Jag är med familjen lite. Och sen är jag med mest med Mom Dali och Abdikrim där borta. Och Minimix, man kan vara trygg. Du får nya vänner och allt möjligt där borta. Vad händer i Stockholm? Det är roligt att komma till Minimix efter skolan. Man ska göra läxor självklart, man vill ta dålig betyg i skolan. Och sen man kommer till Minimix, man träffar nya vänner. Man får lära känna varandra, spela olika spel. Till exempel pingis, biljard, schack och alla olika grejer. Man, ibland när det är så här, och sen man får åka pulka och... Jag lovar er, det här är inte intvingade svar. De har valt det, jag har inte hotat, jag har inte sagt något, de har valt det själva. Men till alla där ute, till alla våra områden, till alla som osynligt, när ingen ser er, ni är uppe på kvällarna, ni får bröstmotor, ni får migrän, ni får allt slags olika nedvärderande tankar. En dag det kommer lösa sig, jag lovar. Kämpa vidare, vi finns alla här för er. Det finns alltid någon trygg vuxen där ute. Och till de som vuxna nu, kom igen nu, vi måste stöpa upp oss. Låt oss börja. Jag valde och mina kollegor valde att satsa på den här åldern. För det är då vi växer den här frön hos dem. Vi lägger frön, vi vattnar den, vi ser till att den växer på ett bra sätt. Så kom igen nu, okej? Okay? Tack så jättemycket. Och vi har också en gåva till Tim Bedling Foundation. Vi har den här gåvan Minimix för solidaritet. För vi står här med Tim Bedling Foundation i solidaritet. Tack så jättemycket för oss och tack för det här priset. Thank you.
hjärta i ett jordskred. Och holy smoke, allt drar det med sig ner. Det är ett nattåg som skenar och lämnar din stad i stenar. Det är en kamikaze japan, ja, hjärta till mig. Det är bara fåniga ord, men det slår för dig. Ge er kärlek till alla på scen och till bandet som var under ledning av Stefan Olsson. Strax så kommer Miriam Bryant, Gina Dirawi och Galantis att hylla Tim. Men under hela kvällen så har de här fem superstjärnorna här borta jobbat hårt och gjort ett jättefint konstverk som ni kan se där. Det här konstverket kommer att stanna kvar här i den här arenan som ett minne av den här dagen då vi satte ljus i ungas psykiska hälsa. Och ni som är under 25, fortsätt skicka in era tankar till fabd.se. Det här är bara början. Vi kommer att fortsätta tills vi ser att alla unga får samma förutsättningar att klara livet. Nu så fortsätter vi med Miriam Bryant och Gina Dirawi. Something's gonna hold me right now, child. Oh, it must be love.
Abishirin, är ni redo? Vi saknar dig så jävla mycket, Tim! Avicii Arena, tack så hemskt mycket!